Välkomna till en ny episod på den här serien. Egentligen borde det kommit ut en ny video förra veckan. Problemet är att jag tror jag spelar in för länge. Och jag har problem att få in den i Sony Vegas för att redigera videon. Så jag tänkte förklara vad som hände i den episoden som egentligen skulle ha kommit ut förra veckan. Då ska vi se. Vi åkte ut ur den här Asian Cup mot PSG, ska vi se, där, mot PSG, det blev 2-0 PSG, det var för svårt helt enkelt. Vi spelade på legendarisk och jag kunde inte vinna. Och sen så började Premier League och så spelade vi mot Leicester och så blev det 0-0 där. Och jag tänkte, alltså det var jättedåligt spel, vi kunde inte ge någonting. Och så bytte jag formation när vi skulle möta Brighton tror jag de heter. Och vi vann 5-0, jag bytte inte svårighetsgrad, vi körde på legendarisk. Och jag bara bytte formation och så blev det hur bra som helst. Så vi körde alltså 4-4-2 och jag tyckte mot datorn, alltså det var så effektivt och därför kommer vi köra på det. Och det är där vi är idag. Förresten så glömde jag berätta att vi köpte in faktiskt, nu minns jag inte, Sané? Jag tror vi köpte in Sané förra episoden utan att jag kommer ihåg det. Vi köpte in Sané tror jag det var och även han, Alex Tejes. Jag tror vi betalade till slut 50... ungefär 48 miljoner plus Luke Shaw. Så jag erbjöd även Luke Shaw och Sané så betalar jag, jag minns inte riktigt. Ja, det var synd att vi inte fick med dig vi fick inte ut den videon. Det var ju där jag hade köpt dem och det är där vi snackade. Och jag pratade om att jag förmodligen kommer inte köpa in en ny spelare utan jag tänker vi kör så här och jag har inget problem med det här laget egentligen. Så jag tycker vi hoppar in nu i Premier League när det nu när det har börjat. Innan vi hoppar in kan vi ta en titt på tabellen. Det ser ut så här. Arsenal är på topp med 6 poäng. De är de enda som har vunnit sina matcher. Sen kommer vi där med en vinst och en förlust. Fast vi har bra målskillnad då när vi vann 5-0 mot Brighton. Så nu ska vi in nästa match. Jag vet inte vilken match det är men vi ses där. Just det, jag tror jag sålde också, vad heter det? Vad är det han heter? Smalling. Jag sålde honom för nästan 10 miljoner tror jag. Jag tror de ville ha 7 miljoner och jag lyckades få upp det till 10 miljoner och de köpte honom. Men jag bara, sure. Så det var ju väldigt nice. Jag behöver inte, jag ska bara hålla på med dem. Om jag får mycket pengar så visst han kan sticka liksom. Annars så blir det inte. Så 10 miljoner om ni kan få honom definitivt. Han kommer kanske bli sur. Ja, det är så himla roligt alltså. Gå härifrån, jag vill ändå inte sälja honom. Jag bryr mig inte. Tanken är alltså att jag ska försöka få upp. Oj. Paris vill ha Nemanja Matic för 39 miljoner. Jag kan tänka mig att sälja honom om de erbjuder mer. Jag vet inte. Behöver vi Matic? Jag vet inte. Men 39 miljoner säger han. Han är värd 33. Det här är Paris Saint-Germain så jag vet att ni har pengar. Men 49. Vi provar och ser vad som händer. Jag kanske blir helt sur. Han accepterar 49 miljoner för Matic. Va? Hallå? Det trodde jag aldrig att det skulle gå så enkelt. De bara, ja visst, vill ni släppa honom för 49? Vi matchar det priset. Alltså Paris Saint-Germain, ni och era pengar alltså. Jag måste kolla hur det ser ut i kalendern. Oj, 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 det är synd här. Jag hade velat att ni skulle göra ett val för det här. Så nu går datumet ut för transferperioden. Jag kanske kommer titta så att jag kanske köper in någon istället nu när jag har fått de här pengarna för Matic. Vi får se, det blir intressant. Det var inte planerat. Nästa match är alltså United mot Tottenham. Det kommer bli riktigt intressant. Fint spelat. Går den igenom? Pogba! Oh, den går retur! Och det är redan 1-0. Den här formationen är helt fantastisk. Vi måste nästan höja svårighetsgrad i sådana fall. Om det går för bra. För det ska inte vara för lätt. För då är det inte lika roligt. Men redan 1-0. Alltså den här. Alltså jag ändrar från 4-3 till 4-4-2. Och det går hur bra som helst. Åh, det blev redan ett mål. Jag var inte ens beredd på det. De gjorde redan ett mål där, Tottenham. Fy, vilket mål de gjorde, spelmål, jag var helt borta. Nej, vi kanske tar tillbaka det där med att det var för lätt. Ska vi köpa in Christian Eriksen? Ah, men ska inte De Gea ha den? Den går ju liksom mitt på mål. Han borde ha den. Jag tror aldrig han släpper ett sånt i verkligheten. Mycket fint. Lukaku.
Och du är så stor och stark. Ja, det är fint att Christian vänder. Nej, jag försökte vrida mer men det gick inte. När jag spelade in förra episoden, jag visste inte att Sané var 86 rated. Men jag tycker faktiskt det är helt förtjänat. Så som han spelade förra säsongen, jag var hur bra som helst. Sköt han därifrån på riktigt? Va? Hur gör datorn ett sånt misstag? Där då, fint. Och så inte i mitten. Nej, jag träffade stolpe. Vänta, skott fint. Oh, jajaj. Erik Lamella. Mot Bailly. Hur gick han igenom? Nej, det sker, du borde ha det. Men, vad är det för spel? Det här är ju inte verkligt någonstans. Alltså, nu börjar det bli så mycket E-AIDS. Vad är det här för pissmål egentligen? Det sker, jag borde ha den. Och han boxar den till Kane liksom. Nej, det här är riktigt BS alltså. Säkert fattigt spel. Ah. Ah, my days. 2-1. Skjut! Jag trodde Christian gjorde mål där. Kolla in skottet. Det gick på stolpen, min vän. Vilken otur vi har. Vi är United. Vi har inte gett upp. Sané. Åh, vad nära. Skjut in den. Retur. Sané. Nej. Silva. Nej. Någon. Hjälp mig. Ajajaj, boys. Vi måste step up the game. 2-1. Egentligen EA har varit med i det här laget. Alltså, de har fått ett BS-mål. Och så stolp träffar när vi sköt. Ja, det är synd det. Synd. Hur får ni iväg ett sånt skott? Det är ju helt, helt sjukt. Det är sån i och för sig. Han är ju jätteduktig. Men inte ett mål här. Det hade inte varit bra för oss. Bra, det sker. Du måste limma dessa bollar liksom. Öppna upp för Sané. Varför är den så hård den här bollen? Ja, jag får lägga den till Lukaku. Lukaku! Krille! Ajajaj! Lägg in den. Sané! Sané! Åh, vilket skott de får till. Det är helt sinnes vad dåligt. Åh, om de hade gjort mål det hade varit över. Kom igen, lite över än. Kom igen nu. Christian, kom igen! 90 minuten, det är helt sjukt, det är helt sjukt. Jag kan inte prata. Yes, alltså det är helt sjukt. Alltså, vilken, vad är det man säger? Fairy tale, vilken saga. Vad är det man säger? Man säger inte alls saga. Men fy vad sjukt. 90 minuten, Christian helt fri. Och det är vänster. Och jag var så rädd. Jag visste när jag bröt in där med vänster. Det här kunde vara en riktigt rejäl miss. Och sån tur. Och vilket mål alltså. Så, nästa match i den här episoden. Det blir mot... Är det Burnley? Ja, så heter de. Burnley tror jag det heter. Burnley. Skott vi inte igen. Hittar... Jag vet inte vem det där är. Herrera på långskott. Vinner en hörna från det. Kan vi få in den? Oh, den träffar ribba. Till Lukaku. Fint. Till Pogba. Som släpper den till Lukaku. Jag vet inte vad jag gör. Jag vet inte. Fråga inte mig. Jag fick igen släpp. Jag skulle passa. Jag skulle skjuta. Jag skulle göra allting samtidigt. Där. Och så drar vi in den hårt. Nej, ingen där. Pogba på långskott! Fy vad snyggt det var. Gå in i kameran. Nej, jag kunde inte styra honom. Fy vad snyggt det var. Kolla på honom. Nej, ingen på honom. Bra, det sker. Åh, lite skills. Nej, det där är alltså... De är hårdare än vad jag trodde liksom. Jag tyckte det var för löst och sen den blev faktiskt ganska så bra. Att vi vann en hörna från det tyckte jag är lite konstigt. Det där, alltså det hoppet, det var Erik Bailly. Är det det? Nej, det är Lukaku. Alltså han vann han målvakten i luften eller så feltajmade målvakten det. Titta in det. Ja, det ser ut som Lukaku faktiskt kommer först till bollen.
Ja, 2-0 United. Riktigt bra innan första halvlek till och med. Prova finess. Jag trodde jag fick in den där. Ja, det var inte för tillräckligt mycket skruvar. Det var inte långt ifrån. Jag trodde jag satte den där, men det spelar ingen roll. Vi har 2-0. Gå, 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 Sanchez. Sanchez. Sanchez, vi måste leta Lukaku. Lukaku! Fin boll! Det blev till Lukaku. Ja, tyvärr, jag gör inte så mycket inlägg till just Christian. Han är inte lika bra liksom, på de här höga bollarna. Det är Lukaku liksom som är den stora, starka som vinner luftduellerna. Åh, fin boll. Fin boll. Hallå, jag ser. Sané, men det var till Sané. Ah, såg ni inte luckan eller? Den var jättefin. Vilka här? Till Pogba. Ja, det var till Pogba. Jag tror inte det är mål. Jag tror det är offside. Det är ett mål. Jag tror det. Var han inte offside? Jag ville till Pogba faktiskt med den bollen. Jag tyckte han var offside. Ja. Jag tar det. Lukaku is on fire. Det var bra att jag inte sålde Lukaku. Jag tänkte faktiskt på det. Om 4-3-3-formationen hade fungerat så hade jag liksom inte haft så stor användning av honom. Men 4-4-2, det är formationer man ska spela med definitivt. Åh, fint Lukaku. En gång till. Och så direkt! Man måste ha kul. Man leder 4-0. Va? Hur fick... Blev det en block? Vet, jag tar allt. Okej, okay? Jag har ingen... Lukaku är ju ett monster i luften alltså. Alltså hur vinner... Alltså målvakten kommer ut för den andra gången. Ska vi se här. Ja, det gör han. Det är målvaktens fel. Jag vet inte vem jag ska klaga på. Är målvakten för dålig eller är Lukaku för bra? Eller så är det båda. Lukaku liksom på den. Förhoppningsvis. Nej, den går för långt. Oh, det är Pogba. Klart Lukaku blir man of the match liksom. 10,0. Han var riktigt på G denna matchen. Jag måste tyvärr gå nu, annars hade jag gärna spelat en match till. Men jag måste i alla fall få ut en video, känner jag. Liksom, jag vill gärna få ut en video i veckan. Så innan vi avslutar vill jag bara visa hur tabellen ser ut just nu. Arsenal har bara spelat 3 matcher och är 2. Så mycket möjligt att de hamnar på första plats efter de spelat sin fjärde match. Liksom. Så här ser det ut så länge. Vi kommer... ses i nästa episod. Vilka möter vi då kan vi ta och titta faktiskt. Det är Watford. Jag vet inte om jag kör 2 eller 3 matcher per episod. Vi får se. Men jag får inte spela in för länge så att inte jag får problem där med Sonny Vegas. Jag vill inte få det igen. Young Boys. Ah, det är UEFA Champions League. Så UEFA Champions League är det nästa vecka. Så den får ni absolut inte missa. Så jag vill bara tacka för att ni tittade. Ursäkta att det inte kom ut en video. Men nu känner jag till det här problemet. Så vi kommer... förmodligen inte hända igen. Ni får en fortsatt trevlig dag så ses vi i nästa episod. Ha det gott allihopa.